väldigt enkel att köra. Även att den har lite uppskrämd motor. Ja, men då drar vi igång. Ny vecka, nytt avsnitt. Då kör vi. Tjena! Hej! Douglas! Ja, Andreas heter jag. Välkommen. Trevligt. Ja, vad har du att bjuda på? Ja, jag har en Datsun 240Z. En 73 årsmodell. Häftigt. Så den här var ju jättefin. Ja, den är skaplig i alla fall. Skaplig menar du? Ja, precis. Ska vi köra ut den då? Ja, det kan vi göra. Importerad av mig från USA år 2011 efter att jag letat i ungefär 3-4 år efter en sån här bil. Sen hittade jag till slut det jag sökte och har väl därefter långsamt plockat på den lite delar, originaldelar från Nissans sportkatalog eller Datsuns sportkatalog. Även då byggt om motor och drivlina på den. Så vad är det för fel på den här bilen? Jag menar, här för mig är den här superskick. Ja, nej, men bilen totalrenoverades 2001 i USA. Och därefter användes den då som daglig transport av han som ägde den. Och han körde då 16 000 mil med den ungefär. Tills jag köpte den. Därav är lacken, har några märken på sina ställen. Inget stort, men det finns i alla fall. Sen var ju bilen då fyrväxlad som alla bilar i USA var. Av den här modellen. Det har då byggt till en femväxlad låda som är lite mer tätstegad. Och sen har jag även monterat en bakaxel från en Subaru STI. En japansk version. Så det är en mekanisk diffspärr i den. Det är då samma diffhus som satt original på de här bilarna. Så man behövde bara nya axlar, adaptrar. Så funkar allt som det ska. Sen har det ju som sagt under åren plockats på lite delar från sportkatalogen då, som jag har hittat efter mycket sökande. Och en hel del slantar har krävts för att få tag i delarna. Och det här pågår ju vidare med jakt efter sådana här saker. Hur många såldes av den här i Sverige? Nu är den här en import, men... Ja, den här såldes, som jag har fått fram uppgifter, så är det enbart 1973 års modell som såldes. Och det såldes runt 25 stycken. Men vad är skillnaden mellan en USA-import och en europeisk bil då? Ja, europeiska modellen, de fick ju bakvingen standard. De fick frontspoilern standard. De fick en femväxlad låda standard. Bättre utväxling på bakdiffen. Lite sådana grejer. Och de fick krängningshämmare även bak. De här grejerna då fick ju inte de amerikanska bilarna. Varför fick inte jänkarna det? Ja, det vet man väl inte riktigt. Men de ville väl inte ha den typen, antar jag. Även fjädringen var ju annorlunda och mjukare på amerikanska bilen. Många andra europeiska bilar som flyttar över till USA så får ju de en annan fjädringsuppsättning. Det ska gunga helt enkelt? Ja, de gillar väl en lite mjukare åktur. Så det skiljer ju en hel del. Och Japan hade ju då ett antal mer modeller av den här bilen på sin hemmamarknad som då inte något annat land fick se. Är de svåra att hitta de här bilarna? Ja, svåra är de väl egentligen inte om man kan tänka sig att importera. Men hur kommer det sig att du köper en sån här bil då? Det har väl varit ett intresse sedan slutet på 90-talet egentligen. Jag fastnade för en sån här bil och tyckte den var enormt snygg designmässigt. När jag då väl köpte den här bilen så hade jag faktiskt inte ens suttit i den innan. Utan jag köpte den i USA genom en bekants kompis. Fick ett par alternativ på färger som jag ville ha. Det här var då mitt tredje val. Och ja, helt enkelt så ringde han och sa att jag har köpt en bil åt dig. Och då var det ju bara att acceptera att den var silver och sen betala. Helt enkelt. Så, och det ångrar jag inte. Men alltså om den här färgen är ett tredje val, vad hade du då för färger? Det kan inte vara den här bruna eller något? Nej, absolut inte. Utan det var en grön. Den liknade British Racing Green. Här var det riktigt hemtrevligt. Ja, här trivs man ganska bra faktiskt. Det får jag säga. Vad är det som tickar? Ja, det som tickar är rallyklockan.
Den drivs ju av en liten elektronisk box som har då en start- och stoppfunktion. Så här, annars funkar den som en vanlig klocka. Den kan man också ställa om för olika typer av tidtagning. Och hur svår var den här att hitta? Jag letade i säkert 4 år tror jag, sen jag började. Självklart så hittade jag ju klockor innan dess, men det finns ju en gräns för hur mycket man kan betala också. Men den här hittade jag faktiskt i delar och lyckades få ihop den helt enkelt. Vad har du för övriga grejer här inne då? Vi kan egentligen börja med hastighetsmätaren. Ja. Den är då självklart i miles när man köper en amerikansk bil. Den här är då en japansk version av kilometermätaren som då har gula och röda fält, vilket Europa-versionen inte hade då. Så det är också en originalgrej jag har fått tag på. Sen har vi ratten. Det är en gammal tävlingsratt, en av de första utgåvorna av tävlingsratten. Väldigt svårt att se skillnad på dem, men det här är i alla fall en originalratt från första tillverkningsserien. Dyr då också antar jag? Jag fick faktiskt tag i den ganska så billigt måste jag säga, genom kontakter och mycket tur. Ja, men det är inte 20 spänn på en loppis. Nej, och det är inget som sagt, nej, så är det. Den är dyr. Ja, det är absolut. Ja. Det är den. Ja. Och här uppe har du? Här har vi temp, oljetryck. Ja. Och sen har vi ju spänningen och bränslet. Och sen den här härliga rallyklockan. Vad är det där annars? Här sitter en vanlig klocka, helt enkelt. Och här nere då? Ja, här har vi ju en lampa. Ja. Och utblås för luft. Och sen är det ju då ventilationen. Och värme och defroster och fläkten sitter här. Och så sitter det här en uppgraderad stereo som jag var tvungen att skaffa för barnens skull. För att få dem att åka med. Så det... Ja, och roliga fasten seatbelts och så chok. Ja, och den sitter ju då här. Men i och med att jag då har bytt förgasarna så är ju den här i funktion. Nej, och det här var en 5-petad låda va? Ja, och det är då en europeisk och japansk växelspaksknopp i original som jag också får tag på. Såklart. Ja. Men den här bilen ska ju också säga är bara 2 säten nu. Ja. Så man kan inte ha fler än ett barn. Nej, lustigt nog så fanns det en firma i USA som tillverkade lite olika tillbehör. De hade även ett baksäte som man fäste, en dyna och ett ryggstöd egentligen, som man fäste mellan fjädertornen bak. Eller stötdämpartornen bak. Det är dock svårt att förstå hur någon kunde använda det med tanke på hur benutrymmet ser ut där bak. Den är strikt tvåsitsig annars. Det var väldigt fina stolar på den här. Ja, de är faktiskt nya av märket Cobra. Jag sökte ju då självklart efter tävlingsstolar från Datsuns tävlingsavdelning. Men de är ju då väldigt, väldigt svåra att hitta och är ju så pass dyra så det finns inte en möjlighet för en vanlig person att köpa dem. Så det här var det näst bästa jag kunde hitta. Det passar ju jättebra. Ja. De är jättefina. Oj, 3 stycken Weber-förgasare. Ja, motorn är ju då en 2,8 liters som är borrad 1 millimeter. Och det sitter högkompressionskolvar i. Vassare kam och trippla 45 förgasare. Och elektronisk tändning. Får jag ställa en dum fråga? Jajamän. Varför står det Nissan här? Och den heter ju Datsun. Precis. Alltså Nissan, det står så här på alla de här 240Z så är det är ju Nissan som är Datsun. De hade någonting som vad jag har förstått så var det när de skulle lansera de här bilarna i USA tyckte de helt enkelt att det passade bättre med ett annat namn än själva Nissan-namnet. Ja, vad har du gjort mer med motorn? Jag ser här är ju inte original. Aluminiumkylare antar jag. Nej, den är uppgraderad självklart. Det hade väl säkert funkat med den gamla kylaren också, men när man ändå håller på så kan man lika gärna satsa så den går lite kallare. Vad är det där för luckor? Ja, det är ju inspektionsluckor. Det är ju till spolarvätskan och lite lättåtkomligt. Ja, och på min sida hade jag batteriet här. Jajamän. Så det bara drar den här upp. Man bara lyfter dem uppåt, ja. Smart. Ja, det är ganska smart faktiskt. Dock en väldigt stor rostfälla på de här bilarna. Där det då rinner ner vatten. Motorn här har jag ju faktiskt bänkat. Ja. Och den har jag kört på 2 olika bänkar. Och fått fram 180 hästkrafter på bakhjulen i den ena och 220 ungefär på motorn på svänghjulet då.
Jag ser väldigt roliga speglar här framme, framskärmen här. Ja, det här är ju också då från japanska marknaden. Och det här är ju då originalspeglar som jag får tag i. Det finns en drös med olika kopior på de här. Men det är väl en jättemarknad på japanska... Ja, den här marknaden, bilar. alltså den har dels på de här bilarna och även på andra bilar från japanska marknaden har ju verkligen exploderat alltså de sista egentligen 7-8 åren. Det här? Ja, där sitter ju då lampkåporna. Och det här är inte original menar du? De här är original. Men det satt så på 240? Ja, de satt inte på 240 bilarna original. Ja, okay. Utan de satt på den japanska marknaden så fanns de på 240 ZL som var då en liten lyxversion av deras bil. Och den hette Fairlady 240 ZL i Japan. Och sen fanns ju de här då som tillval och köpa, och det kunde du även köpa genom din Nissan-handlare eller Datsun-handlare då. De är dock väldigt ovanliga och väldigt, väldigt dyra. Men sen är det en speciell grill på den här också. En rutgrill, nätgrill kan man ha kallat. Original 240Z hade ju ribbor som gick så här över istället då. Den är ju också från den japanska marknaden. Ska vi gå och kolla bak då? Ja. Och här är den här härliga vingen. Ja. Fairlady som inte är standard. Nej, vanligtvis på bilarna här så stod det ju Datsun 240Z. Men då den fanns inte. Den fanns inte på plats överhuvudtaget. Nej, inte när jag köpte den. Ja, men på en svensk såld då? Jo, på de svenska fanns det bakvinge. Ja. Men inte just exakt den här bakvingen. Den här bakvingen såldes enbart standard på 432R-modellen. Och den har då de här förstärkningsribborna som sitter här. Som går upp här. Ja, just det. Är det hårdplast eller? En på varje sida, det är glasfiber. Glasfiber. Så den här var också dyr? Det här är faktiskt en kopia. Jag hittade en som skulle vara original, men jag kunde som sagt inte bekräfta att den var original. Och det priset de begärde är otroligt högt. Så det var ingenting att satsa på. En annan grej jag reflekterar över är avgassystemet. De är stående. Ja, de är stående. Det är också en japansk grej. Så det har varit en sak jag har letat efter också. På de japanska bilarna satt det dock dubbla system. Dubbla rör genom hela, från motorn då. Hela vägen bak. Här sitter det enbart 2,5 tums rakt bak då. Så här ser det ut, så bagagen är ju relativt stor ändå. Du får in ett set golfklubbor. Här har jag också ställbara dämpare. Vilken fantastisk bil. Ja, kul att du tycker det. Jag är ganska nöjd med den faktiskt. Ja, det ska du vara. Ja. Du, tusen tack för att du tog dig tid. Varsågod. På återseende. Ja, tack så mycket. Hej. Hej. Den är väldigt, väldigt, väldigt enkel att köra. Även att den har lite uppskrämd motor.